mot Zodiac i den första rundan. Samtidigt som, oh shit, mina overlay är helt galna. Vänta, vi tar och fixar det väldigt fort här. Logica mot Fabrication Games. Sådär. Du har inte glömt att ändra scen heller, hoppas jag. Nej, det har jag icke. Vad bra. Men det är väldigt fel namn just nu. Så, visst har vi Nurf. Nej, nu är det Fossi som är röd. Ja, men det stämmer. Han ska vara röd. Fossi mot Nurf. Sådär. Kan vi ta en liten presentation från dessa herrar då? Och det är alltså längst bort till vänster som en röd sörg spelar för Logica. Har vi Fossi som möter Nurf, en blå sörg som spelar för Fabrication Games. Och om vi tittar på deras historik så har Nurf då, som är Fabrication Games kanske bästa spelare, vunnit mot i sin tur Logicas bästa spelare Fury. De ville ha ett egentligt möte mot varandra den här kvartsfinalen, men nu blev det inte så. Nu blev det Nurf mot Fossi. Men de har mött varandra förut. Och vi ska se hur det gick. Det var alltså det var Nurf mot Fossi och det var på Daybreak och det var faktiskt Nurf som tog hem den matchen. Ska vi se, jag tycker det är fruktansvärt lågt ljud i matchen eller i spelet. Jag försöker höja. Säg någonting. Ja, okej. Okay. Då kan jag börja. Du hörs va? Ja. Vi ser att Fossi här, han går för 14 gas, 14 pol, vilket är en väldigt bra öppning på just den här kartan. För om vi ser på, det finns liksom inte riktigt någon ramp mellan mainen och naturalen. Vilket gör att det blir väldigt svårt att skydda sig mot bailing och all-ins och liknande. Så att man måste nästan vara aggressiv. Så att det är nog anledningen till att ingen av de här går för någon fast expansion. Så vi kommer antagligen få se lite bailing war här. Det blir men vi ser det, också att Nurf, han lägger ju faktiskt ner sin expansion alldeles strax. Så han gick för, han gick en pool ganska normal, jag tror det var 14 eller 15, men utan gas då för att kunna få en lite snabbare expansion. Så vi får se här om han kommer kunna hålla Fossis attack. Precis, och Fossi tog ju bara exakt sina 108 då. Precis, så vi ser att Fossi, han vill inte gå bindlings faktiskt. Så, vi får se om han kommer bara pressa med links men, eller... Men kommer nog kunna komma ganska mycket speedlings och... Ja, är han där snabbt så kommer det kunna bli ganska jobbigt för Nurf, tror jag. Ja, så precis som du säger, den här rampen är ju jättejobbig att blocka. Den är ju som, du räcker inte med två queens här. Du behöver ju typ nästan, ja, kan tre queens precis, täcka här? Fyra kanske? Åtta roaches eller något? Nej, sex roaches kanske. Ja. Men vi ser också att Nurf han försöker spela safe här och lägga ner en spinecrawler. Men jag undrar om det kommer räcka för att det är bara att springa rakt in. Springa förbi spinecrawlern liksom. Precis. Och ja, där kommer lite Nivo Chamber som hjälper till att blocka ytterligare. Och en till spinecrawler. Nej, den ångrar han sig. Nästa den nu. Kanske han hade behövt faktiskt. Nu när han, snart när han ser linksen rama in här så kanske han... Ja, vi får se. Fast vi ser att Fossi, han expar här nu också. Så han kommer nog bara vara aggressiv med sina första links. Och sen kommer han antagligen backa tillbaka. Och där kom expansionen upp i alla fall. Nu tänker jag inte köra cancel på den. Utan jag tänker kämpa för den här och se till att hålla den. Och hur många links har vi för Nurf? Vi har alltså 8 stycken links mot 6 stycken links. Men Metabolic Boost kommer att kicka igång när som helst. Precis, men Fossi, hade han byggt lite mer links där hade han kunnat kanske till och med få ner den där expansionen. Men, ja, men han valde att makra på hemma istället. Speciellt när han hade speedlinks färdiga. Mm. Men Nurf tar ju faktiskt också ner en Overlord. Vilket är en väldigt stor grej så här tidigt i matchen. Ja, det missade jag. Och jag med 100 mineraler och en larv så tidigt. Det gör skillnad alltså. Faktiskt. Och sen har vi nu Fossi bestämde sig på att okej, motståndaren är expert, då ska jag också göra det. Och han valde att backa undan. Han kunde kanske, som du sa, försökt egentligen stressa mer på den expansionen och vunnit lite på det. Men ja... jag vet inte, Fossi är lite nervös. Även Nurf också, det är som sagt. Det är ändå väldigt mycket som står på spel just nu. 38 000 kronor, en plats i finalen. Eller i semifinalerna. Och ja, det gäller ju egentligen för Fabrication Games att vinna den här första matchen. Just eftersom Fury då, som anses då vara deras Logicas bästa spelare då, räknar med att ta poäng. Så behöver verkligen Fabrication Games få den här vinsten. Fossi verkar känna av lite lagg, men det tycker inte jag. Nej, jag märkte inget heller. Så vi får hoppas att han att det blir bättre för honom. Precis, för det vore väldigt tråkigt om det skulle vara lagspeaker som avgör den här matchen.
Sen medan vi väntar på de här killarna, och där kommer en liten paus. Då kan vi passa på att tacka Fabrication Games, Kruna, Bredbandsbolaget, Telia, Fula Fisken och Combitech för att, som är våra guldsponsorer här i AVG säsong 2. Vi har alltså 38 000 kronor som står på spel, och det här är kvartsfinalen nummer 1 mellan Logica och Fabrication Games. Fossi gjorde en liten paus nu. Han kände av lite lag. Det kan hända att han tankade lite filmer i bakgrunden, och så slog han av den nu. Vi har i alla fall Roaches färdiga också för Fossi nu, så att han kommer ju kunna hålla borta de här, den här lingvågen som kommer här. Men ja, Nurf vackar undan där. Han tänker inte slösa på den här försvaret. Men ja, vad tänker han göra nu, Nurf? Han kan man... Åh, kolla, de hamnar under vatten. Fossi kan inte riktigt gå ut eftersom hans roaches är så långsamma, så Nurf skulle kunna bara stå utanför basen med sina links istället. Jajamän, och kolla så mycket skada han kommer göra nu, och han kommer in i basen och det här kommer göra ont. Oj, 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 vilken fördel för Nurfar. Att bli av med sina drottningar är inte så bra. Nej, och även lite arbete, vi blir av med 4 drones. Och där stannar mining-tiden också. Roachen håller dem här borta. Han lyckas rädda fler. Nej, det var inte så farligt faktiskt. Och med tanke på att Nurf förlorade betydligt fler links där. 43 links har Fossi dödat från Nurf. Så att, ja. Om vi tittar på incam-tabben här så är det väldigt lika. Det är 19 arbetare för båda två. Så att... Han jämnade till oddsen där. Ja, absolut. Men visst, han tappade en drottning på det där. Så just nu, i lite långsiktigare, så kanske Nurf har lite bättre läge. Just det, för man har lite mera. Och Fossi har inte märkt det. Han har inte börjat bygga något. Nej! Det kommer kunna kosta mycket. Oh ja, faktiskt. Han har enbart en drottning. I och för sig, men sen kommer antagligen gå plus ett här på sina roaches och göra en så kallad timing-attack. Ja. Och ingen av de här två killarna har... satt en creep tumor för att förena de här två stycken då, expansioner med sin natural, eller sin main, men ja. Så du tycker jag speciellt att Nurf borde göra, för han har faktiskt energi så det räcker till att lägga ner två creep tumors. Precis, och där gör en liten drive-by till av Nurf, men den gav inte så jättemycket faktiskt. Nej. Och aj, om du kollar på supply så har du 60 mot, där vaknade till. Det är lite missvisande också eftersom att Fossi har en massa roaches. Ja, det är sant, det är två supplies av mig. Helt korrekt. Men vi har ingen layer tech ännu för någon av dem, va? Nej, det har vi icke. Och där kommer den här plus ett här för Fossi. Oj. Och nu måste Nurf börja göra någonting om han ska ta den här matchen. Han gjorde en liten runby in till mainen här, Nurf. Åh, ser jag att han tar en till drottning. Får ni en queen till? Får han ner en kanske? Nej, det får han inte. Väldigt fint försvarat med alla dronesen här. Riktigt fint av Fossi. Där är det lugnt, han får inte panik när de kommer in, utan han sköter det hela ganska bra tycker jag. Men vänta nu, han har ju tappat en drottning. Nej du, han gick tillbaka med sin första drottning och nu gör han sin andra drottning nummer 2 här. Precis. Det är så det går till. Och så Nurf, han tar det lugnt, han har ganska bra map control, men Overlordsen för Fossi ger ju honom också hyfsat läge på hela själva kartan. Och ja, Nurf kan inte göra så jättemycket, han har sin Roach Warren också, men inga upgrades på gång. Vilket ger Fossi då en ganska bekväm techledning, också layer på gång för Fossi. Någonting som precis, inte Nurf har påbörjat. Fossi antar två till gaser här medans, ja precis, nu så tog faktiskt Nurf också en gas till, men så att Nurf kommer ligga lite efter i tech, vilket kan bli svårt. Vi ser att han har väldigt mycket surgling, så de kommer inte göra mycket skada mot de här roachesarna som alldeles strax har plus ett för Fossi. Nej, precis. Skillnaden just nu är ju, du ser 44 arbetare för Fossi, 23 för Nurf. Ouch. Alla de här... Nurf koncentrerar sig så mycket på de här runbysen så att han struntade, alla arva gick ju åt links i stort sett. Och Fossi tog det han lugnt. Han har ganska mycket energi på sina queens. Och så vi ser att han har missat larva injects nu. Ja, där ser vi det. Så hade han ju haft betydligt fler drones. Visst är det så. Det är väldigt jobbigt att vara särg. Jo, men det är ju det. Man får inte missa det där. Det är okej att missa en liten chrono boost. Det är så, titta lite extra. Men att ha för mycket queen eller energi, det är inget kul. Men Nurf försöker se en gång till här på att försöka avgöra den matchen lite tidigt. Och han är så aggressiv och det förlorar han på. För han kommer inte kunna göra en omisk skada här. Fossi har så det räcker nu och blir över för att kunna försvara sig från Nurfs anfall. Och nu ser det riktigt, riktigt mörkt ut för Nurf. Plus ett precis, gick igång det här, där. Plus ett på roaches, den gör väldigt stor skillnad när man ska slåss mot surglings. Oh ja, för där gick plus ett igång. Och så har vi även Glyre Reconstitution också. För Fossi alldeles snart. Och Burrow, så det kommer bli lite jobbigare. Plus två här. Oh,
Ja. Nerf måste börja koncentrera sig på att få igång sin ekonomi betydligt bättre. Han ligger ju efter något fruktansvärt. Han har alltså hälften av ekonomin som Fossi har. Så att ja, nu måste Nerf verkligen göra någonting väldigt bra för att vända på det här. För nu kommer Fossi att komma med sina roaches. Och det kommer vara i stort sett ganska så tajmat till när han får Burrow färdigt med Glider Reconstitution. Vilket gör att han kan gräva sig, va? Ja, jag tror att det är ganska kört för Nerf. Ja, han har inte faktiskt ens lärt väg och snart blir Burrow från... Har han en Evo Chamber? Det har han i alla fall, va? Han bygger en Evo Chamber nu. Så han har inte plus ett, han har inga upgrades. Han har ingenting. Och han har två drones, så det här blir tufft för Nerf. Alltså. Faktiskt. Han kanske kan hålla undan just det här anfallet, men precis, i längden... Ja. Nu får speed på Roach och Burrow från Fossi, så blir det väldigt svårt. Att han måste få ner en spårcrawler, annars är det så kört. Men Nerf är så offensiv, kolla, han vill försöka ta så många som möjligt. Och nu snart kommer Fossis upgrade att kicka igång. Där springer de iväg. Och nu borde Nerf... Där! Det här var ju för sig lite dumt av Fossi. För nu gav han ju bort. Det här hade jag ju kunnat utnyttja på ett betydligt bättre sätt. Det hade han kunnat göra. Han hade ju till exempel kunnat komma med resten av sin armé tidigare och pusha bort Nerf. Precis, men vi ser Nerf har inte reagerat. Han har inte gjort någonting hemma överhuvudtaget. Nej. Layer is... Nej. Det tar en evighet innan Layer är färdig. Så det här blir väldigt jobbigt för Nerf. Nu... Nej, en till spine som du sa. Nej, nu kommer Fossi att köra en total omringning här och kommer krossa Nerfs armé. Och Fossi kommer ta den första poängen för Logica. Jag kan inte riktigt se Nerf hålla det här. Nej. Åh, vad tråkigt för Nerf som verkligen behövde den här vinsten. Och han var nervös redan innan. Det är så mycket som står på spel. Och Fossi tar den första poängen för Logica. Han gräver ner några av de skadade roachesarna. Och tar det lite lugnt nu. Han har ingen stress överhuvudtaget. Och just det, det är 140 supply mot 33. Och visst, det är roaches som har dubbla, eller som räknas som gånger två, men kom igen. Det här blir jobbigt. Någon måtta får det vara. Ja, faktiskt. Det är en väldigt stor supply-ledning för Fossi. Ja, och det var verkligen vad synd. Vad hände här nu? Oh, den här drottningen vart verkligen one-shotad där. 2-0 roaches, nej, du ser ju så fruktansvärt skada de gör. Och, ja. Nej, där är det GG från Nerf alldeles snart. GG, VP och quit på den där. Och Logica tar alltså den första poängen mellan dessa två lag.